För så länge sedan så var det här med drönare väldigt mycket en leksak. Det är det inte längre. Det är ett jätteviktigt verktyg inom smart maintenance. Vi kan filma inuti skorstenar, inuti tankar. Vi kan filma bropelare, hustak och mycket, mycket annat. Det här ämnet förtjänar verkligen uppmärksamhet och därför ordnar vi ett webbinarium vid två tillfällen. Dels den 8 oktober 15-16 och dels den 9 oktober 9-10. Föredragshållare och inspiratörer är Martin Holmberg och Rasmus Lundqvist på RISE. Missa inte detta.